help me. Maybe help me. Yes, I'm going for it. Oh, puta! So, what is the plan, guys? Han har en dyr kniv! Oh, you have knife! Let me see! Shock knife! Nigga, what? Okay. Fan vad ni skjuter, det ska inte säga nudes längre ens. Helvete. Jag ställer dig mot väggen, jag ska måla tavla. Ställ dig mot väggen. Nej, jag ska runt om mitt huvud. Så still. Är du i väggen eller? Försiktigt. Vänta, sista skottet. Ser du? Kolla bakom dig. Så stort i ditt huvud. Jag vet inte vad jag säger på engelska, så... ...dot-dot-dot-space-dot-pi? Pi, your name is strp now. Dot strp, you come in. How are you today, strp? I'm fine, how are you? I'm after. Are you eating? Yep. I heard that. What are you eating? My dick. Oh, it's delicious. Delicious. Where are you from, sir? From Poland, man. It's Czech Poland. They are so big. Oh. Nej. Vänta, va? Du var så blind. Du var så blind. Jag håller på att fixa för att min dotermus fastnade. Alla är 15 år. Vilket samtidigt. Oh, shit, what a me dog. Connecta. Connecta. Han ljuger i sista. Minus 23 i alla fall. Ni två på ner samtidigt. Han står direkt. Längst bak. Spring, ta bomben och backa! Jag kan inte, jag sitter fast. Jag har inga skott kvar. Vänta. Släng inte. Oh, fan, yeah, nej, boy! Ja, vänta, jag borde behålla den där för jag får ammo på den. Jävla duellen, alltså. Anthony Cowboy for the night. Okay. Vänta. He is coming, ey. Don't kill him. Springa. Vi testar. Det här är social experiment. Köp Tech 9 armor. Vi går inte dit. Du springa. Värmark, du är fri. Spring. Ge oss på mig. Okej, låt oss kolla. Han är fri. He is on his way. Nej, alltså what the fuck? What the fuck? Jävla bra. Han skrev no shield själv. Okej, Jason. Om min första kill är headshot, så bjuder du på en kyssburgare. Nej, det är du som bjuder på en kyssburgare. Okej, om din första kill är en headshot eller inte en headshot, då bjuder du mig på en Big Mac. Du gillar inte Big Mac. Deal. Du bjuder mig på sådana här chicken wings. Då måste jag ju få en kill alltså. Jag får smaka på. Ah, shit! Nej, shit! Sight! Jason! Emil har rakat huvudet! Emil har rakat huvudet! Nej! Dude! Alltså, jag fattar inte, jag kan träffa dig. Det är ju ont som fan alltså. Ah, de kommer ju! Men du dör han inte! Jag fattar inte! De kommer! Jag dog!
Vad är det som händer? Håll käften! Vad är det? Vad är det? Vad är det? Oh, 5-7. Jason spectator. Lite trött i nacken. Oj. Jag hämtar den snabbt som fan. Alltså han var så jävla seg, jag orkar inte. Jag kan inte se hur många av dem som lever. Alla fem. Ah, han sköt mig genom vägg. Nej du. Han sitter och skjuter mig genom väggen. Är du helt seriös? Precis vid mig sitter han och skjuter igenom. Oh my god, vad gör jag för någonting? What the fuck do you mean plan? What the fuck? Sista sight, 50 uppe, 50 uppe. Sista 50 uppe. The bomb is here, idiot. Yes. yes. Go beat. Let's go and win. Jag kommer bakom honom alltså. Nej men han, va, hallå? What the fuck? What the fuck? Var försiktig, vänt på något. Går inte först där. Okej, eller gör det. Eller gör det. Flash, det här. Goat, where are you? Goat. Jag got fresh. Oh my fucking goat. Vänta, köpte en armor. Någon headshot där borta, va? En CT connector. Minus 10, Zeta. Okej. Bomben är nere i mitt utanför cover. Victor. Jag kan inte. Alltså du landade på bomben och fick fan. Det såg ut så att du halkade. Jag kunde inte. Jag släppte datorfusten. Jag skulle rädda bomben alltså. Jag släppte datorfusten. Jag skulle rädda den. Det är ett tappigt försök alltså. Oh my god. Vilken sajt var vi? Åh, det är nu man kör den här alltså. Jamshotta. Han kommer inte upp. Kolla på Punnos angle också, vad ser ut som det så hoppar. Jag förstår inte. Plocka av mig. Nej, vänta, vi vann. Plocka av mig. I got an idea. What if we...